Hej och välkomna till en ny video av mig och Love. Idag har vi Love och idag har vi Malte. Annars har vi ingen annan. Jo, lägg klubban ner Love. Annars har vi... Men skynda, vår pappa. Vi är inte i samma familj och vår pappa. Min pappa säger att vi får bara filma en minut. Och det går sekunder. Så här är tejpen som man har tejpat, powerklubba. Och Anton slutar. Och sen flexorna. Det är 52. Se. Junior 52. Och hej då!